Hej hej och välkomna tillbaka till kanalen och våran kalenderöppning som vi kör här i år. Reprint, Yes Ink och Magnolia är det som vi öppnar här och vi kör igång på en gång med reprints nummer 12 här för 12 december. Och i den har vi glitter. Vitt och rött glitter. Vem älskar inte glitter? Glitter är ju något som jag använder jättemycket i alla fall. Älskar glitter och glitterlim och sånt. Tycker det blir jättefint på kort och alster. Över till Yes Ink. Det var ett evigt kämpande här. Och i den har vi har lite texter som säger god jul, önskar i två olika storlekar. Och sen kan man välja mamma och pappa, mormor och morfar, farmor eller farfar på texterna. Ser ut så. Den är väldigt användbar. Så, och sen kör vi Magnolias. Och idag har vi nog en textstämpel. Det kan inte vara några dies i år. Kanske bara är stämplar i år här i den här kalendern. Vi får se. Här har vi en text som vi måste stämpla upp givetvis. Och var har vi våran kloss? Så. Ska vi se vad texten säger här. Den säger From our house to yours, Merry Christmas. Jättefint. Faktiskt. Så ska den ju vara. Ska vi se om det går att zooma in den. Den ser ut så. Jättefin faktiskt. Så. Då var det här vad vi hade i lucka 12. I våran kalender. Och imorgon är det väl Lucia. Den 13 december. Och jag hoppas att vi ses då givetvis. Hej då!